Hej allihopa! Mårten Agne heter jag. Jag jobbar som interaktionsdesigner och har grundat ett designkollektiv som heter Whiteport. Och vi är fria konsulter som inte har något kontor och finns på nätet typ och designar digitaltjänster hela dagarna. Jag tänkte prata lite grann om strategier idag och lite sådär problem och utmaningar och eventuellt något litet praktiskt verktyg för att få strategier att hända. Och jag ska prata om det som vi kallar för trigger mapping. Och essensen vad det handlar om är att få in en komplett strategi på en A4-sida. Och vad det här baserar sig på, det är lite av det som vi baserar egentligen hela vårt arbete som användbarhetskonsulter på. Det är effektstyrning och effektperspektivet. Hur många jobbar med effektstyrning här idag? Och hur många har sett en effektkarta med? Ja, men vad bra. Då vet ni exakt hur det här fungerar. Det som jag har märkt när jag har jobbat i det här är att när vi gör research och när vi håller på med strategiarbete och dokumentation och annat så hamnar vi lätt i två olika lägen. Antingen finns det så mycket material, alltså lite sådär, ja men vi hade någon konsult inne där för något år sedan som gjorde någonting i ett par. Jag tror vi har lite grann på G-kolon, lite såhär personas och sånt. Att det blir så mycket så att det inte används. Det är ingen som kollar på det, ingen tittar på det, ingen använder det överhuvudtaget. Den andra varianten är att vi inte har någonting alls. Alltså liksom, men vi har inte tid med att tänka innan vi sätter igång och gör. Därför att vi måste nu göra en hemsida. Liksom. Och i båda de här fallen så är det faktiskt så att det är ett skepp utan roder. Vi vet inte åt vilket håll vi ska. Och någonstans så i båda de här fallen så kan det vara så att gräva fram och få fram essensen av den riktning vi vill ha då. Kan vara vettig. Liksom. Så att du kan förklara. Någonting som händer med effektkartor ofta är att de kräver en affischskrivare och förstoringsglas. Och att du behöver en användbarhetskonsult bredvid för att förklara vad kartan betyder. Och det här blir ett problem eftersom då används den inte. Trots att vi lägger ner massor med jobb på den. Och vad egentligen allting kokar ner till, det är så här, vem vill vad? Alltså vi som verksamhet, vi vill de här grejerna. Och våra kunder, de är intresserade av de här grejerna. Och någonstans där våra intressen möts, där kan vi göra bra affärer. Och det vi har experimenterat lite med, det är så där, om vi skulle ta bort allting annat än precis just det här. Och bara titta på vad är liksom kärnan i vad företaget vill, eller organisationen vill. Och vad är det som driver kunden att fatta det känslomässiga köpbeslutet. Och ta bort allting annat. Hur skulle det då kunna se ut? Och i essensen då så handlar det om att identifiera någon form av verksamhetsmål. Och sen koppla dem och göra ett möte med vad användarna vill för någonting. Vad det här egentligen blir någon slags minimalistisk effektkartläggning då egentligen. Något som vi har märkt är också att när man sätter igång så här och så kommer man som användbarhetskonsult och så kommer man in så här. Nu, kära kund, ska vi göra strategi. Då blir det så, nej absolut inte, vi vill inte vara med. Liksom. Därför att människor orkar inte en process till. Inte en artefakt till. Vi har redan så mycket att göra, redan så mycket att jobba med. Liksom. Och det vi tycker då någonstans som vi har märkt är att om du kan göra det här arbetet, ta fram den här informationen i ett avspänt samtal. Där kunden får liksom på något sätt öppna sig lite grann och berätta om sin verksamhet mer eller mindre. Så att du gör det liksom lite sådär i det fördolda. Så blir det här en ganska givande process. Som på något sätt känns som att det ger någonting. När vi helt enkelt ställer intressanta frågor och uppdragsgivaren får prata om sig själv en stund. Så kan vi faktiskt få fram all den information vi behöver utan att behöva göra det här stort och svårt. Så om man nu ska göra en sån här trigger map, då brukar vi så här mentalt dela in ett A4-papper i 3 spalter. I den första spalten, det första vi kan göra då, det är att skriva uppdragsgivarens namn högst upp till vänster. Och den här trigger mappen som jag ska visa nu, det är för en av mina kunder som håller på att ta fram en app som handlar om
köp och sälj av paintballutrustning. Så hyfsat nischat. Men det visar sig att det finns en intressant dynamik här som ger grund för intressanta designbeslut. Så vad som händer sen då är att vi börjar ställa frågor om kundens verksamheter. Och det vi vill ha reda på då, det är så här: vad vill du se annorlunda efter att vi är klara med den här appen och efter att vi har användarna har börjat klicka på knapparna och börjat liksom generera värde för verksamheten. Och då har vi identifierat de här verksamhetsmålen då. Och någonstans är det så att vi pratar mycket om mätbara mål. Och ibland är det faktiskt så att vi inte har mätbara mål. Jag jobbar till exempel med Västtrafiks avdelning för företagsbiljetter. Och så frågade deras SEO-konsult så där: jaha, och vad är era mål för hemsidan? Ja, nej men vi har inga mål för hemsidan. Har ni inga mål för hemsidan? Nej, men nu är det så här: den här verksamheten styrs med försäljningsmål. Och vi har ingen försäljning på hemsidan. Så att så länge hemsidan 1 finns och 2 innehåller den information som kunderna behöver, så är vi nöjda. Och det är faktiskt så att alla företag styr inte alla sina projekt med mätbara mål. Så om du inte lyckas liksom krama ut några mätbara mål ur uppdragsgivaren, så finns det ingen anledning att hänga läpp. Utan i det här sättet att jobba med strategi så vill vi ha en riktning. Vi vill veta i vilket håll de vill gå och ungefär hur ambitiösa de är för att sen kunna hitta fram. Nästa steg är att ta reda på vem är det då där ute med sin användning som ska se till att de här verksamhetsmålen fylls och att vi får värde utav den här programvaran. Och när vi gör det, när det finns väldigt mycket material, så brukar vi plocka ut de viktigaste personerna, så plocka ut de viktigaste detaljerna kring den här personen. Finns det ingen persona, så gör gärna en. Men det är heller inte jätteviktigt att man kopplar en viss fysisk person till det här, till den här grupperna. Utan det handlar om så här: vad blir verksamt? Vad kan du som uppdragsgivare och vi som designers, vad kan vi mötas i det här så att vi vet vart vi ska någonstans? Och i det här fallet då så handlar det ganska mycket om att det finns professionella paintballspelare som får utrustning som sponsring. Och det gör att enda sättet att försörja sig på sin sport är att sedan omsätta den här utrustningen i pengar. Och samtidigt så finns det väldigt lågt förtroende inom paintballbranschen, därför att paintball var förut olagligt. Så det är ett antal shady människor som jobbar med det här liksom. Och typ alla lurar varandra hela tiden. Så att någonstans så blir trust ett problem här då. Och genom att vi då tittar på hur de här olika grupperna finns. Ja, det finns de här spelarna som vill spendera. Ju mer pengar jag spenderar, desto bättre spelar jag paintball. Så här ser vi att det finns en massa intressen som vi kan göra en intressant app kring. Och framförallt så kan då den här appen ge förtroende. Alltså vara en faktor som skapar förtroende inom branschen. Nästa steg är sedan att ta reda på vad vill de här människorna. Då skulle vi vilja introducera att även jobba med de negativa drivkrafterna. För det visar sig att i digitala kanaler så är det ofta negativa, alltså det jag inte vill ska hända. Och det jag vill undvika och jag orkar inte och det får aldrig ske. De grejerna driver vårt beteende. Men väldigt få människor känner så här att yes, nu ska jag hem och mysköpa ett hemlarm. Liksom. Utan det handlar om, jag är livrädd för att få oväntat besök i mitt hem. Och det driver mig till att fatta ett köpbeslut då. Så lika mycket fokus på vad användarna vill som vad användarna inte vill. Och det brukar bli ganska bra då. Så med de här drivkrafterna och se till att prioritera dem mot varandra. Och ni som har jobbat med effektkartor ser ju liksom att här finns inga åtgärder med. Alltså själva lösningen, vad vi ska göra för att tillfredsställa de här människorna och skapa det här mötet, finns inte med i den här kartan. Och någonstans menar vi att har du riktningen, kan du komma överens med uppdragsgivaren, okej, vi ska gå åt det här hållet, så är det okej att det inte lever så länge. Det är okej att du har ett dokument, bara ni har någonting att komma överens om. Någonting som går att förankra och någonting som går att driva processen framåt. Jag har gjort en liten så här steg för steg beskrivning. Om ni själva vill göra en trigger map eller inser och titta mer på det. Och den kan ni hitta på min hemsida, på den adressen som ligger där. I brev så skulle jag vilja tacka för möjligheten att
få de sista 8 sekunderna säga några väl valda ord. Tack så hemskt mycket för att jag fick komma hit.